bem, pode. Hva sier ni? Skal vi ta oss satt i gang og bare gjøre noe kjent? Nei, men fein. Trykker jeg med, ja. Vi kan gå igjennom litt lett til å bare hva jeg skal gjøre. Til å bare med just nå, det er at jeg skal få den her å starte. Og det er bort med den nye batteria, på med den nye batteria. Det er første steg. Sen skal jeg jo fikse til punkene på jordet. Det får du vel ha fikset nede på gummisentralen, tror jeg, i morgen. Sen har vi et tonn med greier på den her. Det går jo å plønne hur mye penger som helst i den her om du vil. Men jeg skal ha den i kjørbart skikk. Det er det første. Og det finnes jo så sagt en hel del. Ni ser at det fattes litt her. Remmen fattes, det er for vattenpumpen er skrot. Generatoren fattes. Den er skrot. Det her kabelsystemet her, som er for huvudströmsdelen, det här kommer ju från batteriet. Hela det här jädra skitsystemet. Inklusive det här jävla riklet här. Det ska bytas. Jag ska inte ha dem här, utan jag kommer bygga som på som du gör med det amerikanska systemet. Ni kommer få se hur det ser ut. Ja, jag har ton. Och sen finns det en massa med små pryttler som behöver bytas, men allting handlar ju om hur mycket ska jag lägga ner för. Men först nu steget är att, som sagt, börja skruva den. Batterierna. Så. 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 Det är inte kul. Så allt det här kommer bytas ut. Jag är ingen förtjust i det här systemet som de har. Tror ni får stå på. Det får du, det är som sagt. Det blåser, ja jag vet. Större lust med det här krånglet. Vi gör så länge, får vi se. Ser man drar hans. Det kan bli för dåligt med tuggen, men ja, vi får se. Men det rött på allt möjligt kul. Så. Ja, det blir för dåligt med kräm, så det behöver vara två batterier. Det går i alla fall så pass långt. Ja,
Det är inte dåligt för gången, men... Han cylindrar lite mer som han gör. Men det kan vara så jävla enkelt att man tar luft. Nu går han bättre, men han är inte lika rå. Han är inte bra än, men jag ska visa er nog varför. Vi hör att han... är lite... lite rå. Här ser ni. Jag läcker i spridarhylsan. Spridaren i... ner mot spridarhylsan. Det är inte tätt där. Och det gör att vi förlorar kompression där. Jag tror vi har lite samma effektband där tror jag. Jag ser lite ut då. Jag var så här, om ni funderar på varför han är blöt här, så är det för att jag öppnar varje spridertopp. Och luktar ur den. Det kom lite bas ur den. Och det ser ju ut som att det är den. Och så den så läcker i spriderhylsorna. Men det kan vara enkelt, det kan räcka med att skruva bort låsningen på spridaren. Och sen ta ur spridra och göra ren. Det kan räcka med det. Det behöver inte vara värre än så. Och sen att han är lite mer halvruff så här. Det kan också vara det han har stått länge. Sen är den här diesla som är in. Det luktar inte helt jättegott heller. Men som sagt, man kunde få... Jag gör så här. Ja, du ser det ju. Varför jag gör så här, det är för att ni får se här. Du ser att det är sprätter där. Och det kommer även i den spridaren. Ja, då har vi läck på två cylindrar. Och då vet vi som sagt, då har vi, vet vi att vi har läck på två cylindrar. Jag visste att det bara en som läckte, men det var... den där trodde jag. Den har läckt, men det gör han längre. Men då är de här två. De två främre. Men då vet vi det. Det är i alla fall lite positivt att det är rätt håll. Och då är det även positivt att han startar. Här fick jag ju göra ett taikon-spel. Så här ska jag inte se ut. Den här fick jag bara lägga här så han skulle göra det på batteriet. Det här är någon gammal kabel till någon... ja, vad är det till? Startkabler, någonting. Bara för att få ihop det så att jag kunde starta. Men han startade. Inte med hjälp, utan lite... juice då. Pulvermos. Men... och då kommer alla skriken, nej, får inte använda startkas! Bromsredgörning körde jag med. Går lika bra med hårspray. Och som jag bara säger till alla som yrar om startgas och det knäcker ringer och oj. Det finns en sak som är lite roligt idag. Det är att många av dem som gör startgas blandar i olja i startgasen då. Så att du får smörjning på startgasen, så han är inte så torr som han har varit. Förr kunde du tvätta med startgas. Det kan du inte göra idag. Utan lite bättre kvalitet när det gäller startgas. För det blir en fet hinna kvar. Det är bara någonting ni kan tänka på så ni vet om det. Men som sagt, vi är igång. Det som ska göra oss nu, det är att adressera det här. Vi ska knäcka lös däcket. Upp med däcket.
Vi veier med det til gymmestronten i morgen. Og sen ska vi rota ur maskinhallen så jag får in den här där. För vi ska ju som sagt, vi ska ju bort med, jag tror till och med att jag kommer att plocka bort kylaren och göra renan i vattnet. Så här kommer bli lite till äventyr. Men hur mycket och när jag kommer att skruva det vet jag inte, för att det får bli med tiden. Men nu är vi igång. Vi hörs och syns senare. Tja!